God morgon. Jag har fixat en hylla till med massa smink här uppe. Så om ni ser de här svarta grejerna så är det för hyllan ska sitta uppe. Men jag har ändrat mitt sminkbord så jag får massa mer plats. Så det är jättebra. Och jag tänkte jag filmar nu på morgon innan jag ska iväg till läkaren. Jag ska ha så här 24 timmars blodtryck så jag kommer ha en jätterolig natt. Eller inte. Kommer väl vara sömnlös. Men det är ju bra att någon kollar upp det för en gångs skull. Jag har haft högt blodtryck länge. Men i alla fall till dagens video så är det lite månadens empties. Här är dem. En hel hög. Det känns som allting tog slut samtidigt typ. Så det är ju tur att jag har ett lager att fylla på. Alla produkter jag pratar om länkar jag i beskrivningen. Nedan, det första som har tagit slut då, är en liten lipbalm. Som jag har fått ur en Look Fantastic. Jag tyckte om den. Det är ju SPF 30. Jag vet inte om mjukgör läpparna bra. Och en handkräm. Från Dove med coconut. Den luktar fantastiskt. Jag tycker om kokos. Eller kokosnöt. Och den här... Ja, jag tyckte om den. Vet inte vad jag ska säga. Det är lite lättare handkräm. Men den... Mjuk. Jo. Helt okej produkt. Bara. Kommer min dotter gå och hämta alla produkter här. Men det gör väl inget. En concealer. Från Essence har jag tagit slut på. Den... täcker bra. Fungerar bra. Den la sig väl, när jag använde den under ögonen så la den sig lite i fina linjer. Men det var bara att dutta ut och sen på med lite puder. Så gick det bra. Ja, en liten mask från Mental. The Green Mask. Ja... Gud, alltså ibland har jag lite svårt att komma ihåg allting. Jag har ju mitt minne som är så bra. Men jag har för mig att jag tyckte om den här. Den var inte liksom... Den hade lite skrubb i sig på något vis också. Har jag för mig det var. Och man har varit mjuk efteråt i huden och tyckte om. Gud, det blir några produkter. För det är en massa smått här. Kan börja med... En liten ögonkräm från Lyko. Den ja, mjukgörande med alltså jag uttalar hyaluronic acid. Ja, en lättare ögonkräm som återfuktar. Som fungerar okej, okay. Inget wow, men helt okej. Okay. Och jag har för mig att den inte var så dyr. Så helt okej okay för den priset. Så har jag en till ögonkräm. Ska vi se om jag får lära mig med vinkeln här. Jag såg nu i ljuset att det är lite kvar, men det var svårt att få ut. Det är en Oxygen Glow från Filorga. Man vart verkligen glow under och över. Ja, det vart lite glow men jättehärlig. Återfuktande. Man kände verkligen att den... Alltså man vart mjuk runt ögonen verkligen. Så jag tyckte om den. Fast eftersom jag inte är så här jättemycket för glow. Så spelar det ingen roll. Att det var glow i liksom. Men man fick lite glow av den. Gud, hur mycket kan man säga glow? Ja, tänkte bra om. Helt enkelt, kunde ha skippat glowet. Men annars jättebra. En BB cream har jag slut på från Lyko. Ja. Helt okej. Okay. Förut trodde jag att den här gjorde så ja, mina hudproblem var lite värre.
Men jag provade den igen och använde upp den. Så det verkar ju inte vara det. Jag har ju fortfarande lite kvar. Och sådär, det har ju blivit bättre. Men jag börjar fundera på om det är någon medicin jag äter. Jag ska ta upp det med min läkare. För det kan ju faktiskt påverka huden det också. Men åter till BB-creamen, den var helt okej. Kanske ja, dåligt färgval och svårt att välja färg har jag för mig att det var. Och sen, men den kändes skön på huden och sådär, återfuktande. Och, eller återfuktande, inte uttorkande i alla fall. Men jag skulle nog inte välja att köpa den igen. Så ingen favorit. En liten mask här ifrån Corres. Ja, en mousseliknande återfuktande mask. Doften, ingen favorit. Men man blev väldigt härlig i ansiktet efteråt. Så jag gav den en chans fast jag inte tyckte om doften så mycket. Det är ju ingen liksom stark doft, men det var ingen för mig. Det luktar plastigt eller ja, nej jag vet inte. Speciell doft helt enkelt. Och jag har lite svårt för dofter ibland, men ja. Helt okej, okay. Inget wow. Skulle inte välja att köpa den här nu efter jag har provat den. Tyvärr. Och sen har vi en liten, ett serum, vitamin C och hyaluronic acid. Jag har märkt nu efter jag har provat vitamin C serum och sånt där, det är inte riktigt vad min hud behöver eller ut efter. Jag tror niacinamid som är mer mot ja, problemhy och ja, även återfuktande egenskaper passar nog min hy bättre. Just det här med att jämna ut hudtonen och så som vitamin C gör har inte riktigt min hud behov av. Men jag har använt upp den för att den var även återfuktande och helt okej. Okay. Men just och jag har ju några vitamin C-produkter hemma, men jag kommer ju såklart prova dem. Men jag har förstått att min hud behöver inte det, utan mer ja, problemhys. Eftersom jag är blandhys så behöver jag lite olika saker, men vitamin C kan jag skippa, har jag märkt. Men man lär sig något nytt hela tiden. Och det är kul, tycker jag. Och så till en exfolierande produkt. Det här är en enzym peeling. Alltså inga korn i. Det är AHA i den här, så jag provade den några gånger. Men jag blev röd. Så ja, ja, det är säkert jättemycket kvar. Jag provade den ja, 4 gånger kanske, men det, jag har varit röd varenda gång. Och liksom påbörjan till en reaktion. Så då tänkte jag att nej, jag får hoppa över den helt enkelt. Får jag göra. Men som sagt, vissa produkter kan man ju kanske ha, men den här kunde jag inte ha. Och det är något märke från Gan till... Ja, det som står där. Och som sagt, jag brukar ge produkterna en chans några gånger innan jag slänger dem. Gud, det är några produkter. Vad? En kroppsskrubb. Ja, den var väldigt skrubbig tänkte jag säga. Vad heter det? Väldigt saltig. Och sen, ja... Den var inte så krämig om man säger så. Mer salt så att det flyger salt överallt. Men den var jättehärlig för det lämnade en ja, typ oljebeläggning som har varit jättemjuk och härlig efteråt. En liten från Colistar från Look Fantastic tror jag det var. Sen har jag gjort slut på ett litet puder. Så.
puder från Tease, setting powder. Ja, nu har ju inte jag provat så jättemånga setting powder. Men ja, helt okej. Tyckte om. Den fungerar bra helt enkelt. Jag vill prova fler olika produkter inom setting powder för att kunna säga något bättre än att jag tyckte den var bra. Jahopp. Next. En liten ansiktsmask från Budgie. Återfuktande. Ja, återfuktande ansiktsmask. Har tyckt bra om. Räckt sjukt länge. Det är en 60 ml. Är det. Så den har ju räckt sjukt länge. Men jag har ju valt nu också. Jag hade ju typ 8 ansiktsmasker igång förut. Så nu har jag valt att jag får max ha 2 igång. Eftersom jag varierar. Och jag gör ju liksom inte mask varje dag. Men ja, kommer absolut kunna tänka mig. Eller kunna tänka mig. Jag skulle kunna tänka mig att prova fler. Vad heter det? Hudvårdsprodukter från Budgie. Jag är lite nyfiken på dem. Även hårprodukter. För det har jag en här. Ett torrschampo. Som jag har gjort slut på. Ja. Jag tyckte bra om det här. Jag köpte det på några extra pris. Och det var inte så dyrt. Man behövde inte så mycket. Och ja. Helt okej. Doftar inte så mycket heller. Utan man höll inte på att dö när man sprayar håret. Skulle absolut kunna tänka mig att köpa igen. En kroppstvål har tagit slut från Palmolive. Love heter den. Den luktar jävligt gott, gör den. Det enda var att den var liksom så här lite gällig. Gällig i konsistensen, så det är liksom den gled överallt. Eller gled om man hade i så här och bara puff, rakt i badkaret. Ja, nej men det är väl inget problem. Jag brukar använda en sån här grej, vad den heter. Skrubb, boll, tuss, någonting. Så helt okej. Eller helt okej. Luktar gott och ja, bra. Vet inte vad man ska säga så mycket om en duschtvål direkt, men men den luktar gott och fungerar bra. Man känner sig ren och fräsch. Det låter jättebra. Sen har äntligen den här tagit slut. Det är alltså Naturis Essens. Det är en, ja men, typ ansiktsvatten. Ja, för både ansikt och kropp. Men jag har jag har använt det till ansikte. Och man fick ju lilla sprayflaska med. Den kommer man spara det, för den är ju bra att ha ifall man reser bort eller någonting. Eller övernattar någonstans och sådär. Så den kommer jag spara. Men ja, det här är ju 100 ml, 500 ml. Så den har ju räckt in i evighet. Och jag har sprayat och sprayat. Både morgon och kväll. Så, men jag har tyckt om den här faktiskt. Den känns återfuktande. Och skulle jag kunna tänka mig att köpa igen. Men nu ska jag prova någon annan. För jag vill. Den här räckte ju en evighet. Och sen en liten produkt från Kaja. Det är ett värmeskydd. Det är lika här, jag har inte provat så mycket värmeskydd. Så jag har inte så mycket jag kan säga mer än att jag älskar doften. Och den ja, la sig fint i håret liksom. Oj, den kastade jag över. Ja, eller la sig fint. Den sjönk in fint i håret och ja. Jag måste prova fler helt enkelt. Det är ju inom vissa kategorier så har jag ju inte provat så jättemycket olika produkter. Såklart. Och jag lär mig mer och mer för varje dag. Och jag tycker det är så kul. Tycker jag. Ja. Åter till ansiktskrämen. Den har ju varit fruktansvärd. Alltså jag älskar den här.
Wow, den är så himla härlig. Lite gällig. Gelékonsistens typ, men ändå mossig. Så mousse-gelé-konsistens kan man säga. Och det är en återfuktande, eller det är en återfuktande kräm. En kollagen moisturizer som, det fina linjer, återfuktar, plump och moisturize. Fina linjer, liten allt möjligt kräm helt enkelt. Och jag tyckte den här var jättebra. Men den var lite dyr. Den kostar 1 och 2 nästan på Lyko. Till lite ansiktsmasker. Jag har ju använt några stycken. Här är det... vad blir det? 5 stycken sen sist. Jag använder ju en sån här mask. Ja, 1 till 2 gånger i veckan. Vi kan börja med de här. Jag hade ju ett betalt samarbete med Nob. Nordic Beauty. Så jag fick hem de här maskerna. Den här var tvådelad, älskar. Den var jättesvalkande och skön. Och återfuktande och härlig. Denne var också väldigt härlig. Återfuktande och det liksom, jag behövde ingen olja på kvällen kan jag säga. Jättehärliga ansiktsmasker. Och de finns att köpa på Lyko nu. Har sett deras märke. För det är kul. Så har vi de här. En från Sense Beauty. Ja. Kostar 10 kronor på dollar eller något. Ja. Helt okej. Okay. Inget wow. Men ja. Bättre än. Och sen de här från Stay Well. Ja. Tyckte om. Återfuktande. Härligt. Ja, jag ska prova fler masker från Stay Well. Och så de här från något konstigt Apeyu Piyushin. Ser ut som en glass. Ja, helt okej. Jag har för mig masken var lite opassformig. Har för mig. Men ja, det ska väl passa alla. Men alla har ju olika ansikten. Så det är ju ganska svårt att hitta rätt ansikte då. Ja, det var i alla fall alla produkter, alla empties den här månaden. Så, tack. Så, jag länkar allting i beskrivningen och jag hoppas ni tyckte om videon. Har ni provat någon produkt och vad tyckte ni? Och glöm inte att prenumerera så ses vi i nästa video.